lunchdags ute i skogen. Vi går väl i harens spår här. Det verkar bra. Och vi hoppas att de inte spränger några berg här. Man får en stenhuvud. Nästan knädjupt i snö. Det är intressant hur det skiljer sig från plats till annan i skogen. Framme lekt. Det har varit varmt. Den som spar han har. Thank you.
Mm.